Hej igen. Här är vi. Hej. Och idag så ska vi prata om trummor. Som ni ser så sitter vi kring tre trummor här. Och de här trummorna kommer från Senegal. Det är ett land som ligger i Västafrika. När vi tittar på de här trummorna så kanske vi tycker att de ser rätt lika ut. Men kan vi lyfta upp dem en gång så ska jag visa på lite olikheter. Här ser ni Gunnars trumma. Den är lång och smal. Och så har den en öppning längst ner. Och den ger en ganska mörk ton, eller en stor ton som vi pratade om förut tidigare. Kan få höra. Bra. Och Uffes trumma, den är lite mindre men den har fortfarande den här öppningen i botten. Och den låter förstås lite ljusare i och med att den är kortare. Så ja. Och min och Uffes, de är nästan lika långa. Men min har ingen öppning här längst ner. Så att det blir lite tonsvagare ljud. Jag kan ställa ner dem på golvet. Ja. Sen är det lite andra skillnader också. De har olika snörningar. Den här snörningen på Gunnars trumma, den gör att skinnet blir väldigt hårt spänt. På min trumma så är det löst och det gör att jag kan spela små melodier. Kan det låta så här? Och som ni ser så har man en pinne i högerhanden. Och så slår man direkt med vänster handflata på trumskinnet. Och då kan det låta så här när vi spelar en senegalesisk trumrytm. Kan det låta i Senegal? Och fast det finns ju andra typer av trummor också. Jag ska visa en från Östafrika. Den ser ut så här. Och skillnaden, ja, det är egentligen inte så stor skillnad i trumma som trumma, men den här har skinn i båda ändar. Som ni ser här. Fast man spelar mest på den här stora sidan. Den är också byggd över en trästomme precis på samma sätt. Och det är just den här typen och även den typen som Malou har. Och rörtrumman som Gunnar har. Den använder man ofta i Uganda till en dansrytm som kallas för Nankasa. Och den kallas Nankasa efter Malous lilla trumma som hon spelar. Som hon dessutom spelar med trumpinna. Och om det svänger till ordentligt så kan man dansa till det. Men då kan det låta så här ungefär. Thank you.
Trummor spelar man också tillsammans med andra instrument. Till exempel alla de här rytminstrumenten vi pratade om igår. Ni minns alla rasslinstrumenten. Men ett väldigt vanligt instrument tillsammans med trummor är en sån här järnklocka. Den här kommer från Västafrika och den består alltså av två klockor som är sammansmidda här. Såna klockor använder man när man har många trummor tillsammans just för att hålla ihop gruppen och leda gruppen. Och det finns speciella klockrytmer som kopplas till såna här klockor. Och vi tänkte spela en västafrikansk klockrytm för er nu här. Det låter så här. Den här lilla timglastrumman, den kallas för talande trumma. Ni har väl alla läst Fantomen någon gång och ni vet att hans kompisar sänder budskap med hjälp av trummor. Man spelar trummor och så kan man sända meddelanden hur långt som helst med det. Och det där är inga sagor, det är faktiskt sant. När européerna kom till Afrika så lade de märke till det här att trummorna ofta lät på nätterna. Och man förstod snart att afrikanerna kunde meddela sig med varandra med hjälp av de här trummorna. Det där skrämde européerna för de visste inte alls hur det där gick till. De förbjöd ofta afrikanerna att använda trummen bara för det. Men det där är inte så krångligt egentligen. Visst är det svårt att kunna klara av det, men hur det fungerar, det ska jag tänka berätta för er nu. Det är så att på de flesta afrikanska språk så måste man vara väldigt noga med vilken melodi man använder när man säger ett ord. Om jag till exempel säger Lisaka, Lisaka, då betyder det träsk. Säger jag Lisaka, märker ni att jag tar de två första stavelserna där nere. Lisaka, det första ordet lät Lisaka. Säger jag Lisaka, så betyder det ett löfte. Men säger jag Lisaka, jag går upp så här, Lisaka, då blir det ett gift. Det är alltså helt olika betydelse, va? Fast orden stavas likadant. Och är man slarvig så kan det ju uppstå väldans massa missförstånd. Jag ska ta ett exempel till. Om jag till exempel säger så här. Alambaka boili. Alambaka boili. Då betyder det han sitter och vaktar flodstranden. Alambaka boili. Men säger jag så här. Alambaka boili. Hör ni skillnaden? Mm. Alambaka boili. Alambaka boili. Då betyder det han kokar sin svärmor. Så att vilken skillnad det, du. Ja, det säger man kanske inte. Förresten, vet ni vad det här betyder? Just det. Nu är det dags att berätta sagan. Vad är det för saga vi ska höra idag, Gunnar? Idag är det sagan om kaninen vid vattenhålet. Just det.
Det var en gång en väldig torka i hela landet. Inget regn alls. Och alla djuren började bli törstiga. Floderna slutade rinna och källorna torkade ut. För varje dag måste djuren gå längre och längre för att finna vatten. Till dess att de en dag inte fann något alls. Så de höll ett möte på en torr sandig flodbädd. Där man inte kunde se något vatten, bara sand. Och elefanten som var hövding i landet sa: det finns bara en sak kvar för oss att göra. Vi måste gräva. Gräva oss ner i sanden i den här flodbädden för att se om det finns något vatten här under. Varje djur måste gräva. Och alla djuren satte igång att gräva och bära bort sand från hålet. Sent den kvällen hade de grävt ett hål så djupt att elefanten knappt kunde se över kanten. Och där, på hålets botten, fanns det lite lerigt vatten. Då sa elefanten: nu, alla djur, måste ni lämna det här vattnet så att det får klarna. Och när det är klart kan var och en få dricka. Ni måste sätta ut en vakt som vakar över vårt vattenhål och ser till att ingen gör det smutsigt igen. Djuren valde kaninen till vakt över vattnet och han skulle stanna där hela natten. Tidigt nästa morgon kom de allesammans tillbaka och drack av det kalla, klara vattnet. Kanin, sa elefanten, du får inte låta någon göra vattnet lerigt, för då blir du dödad, förstått? Ja, visst elefant, sa kaninen. Så kaninen stod kvar på vakt hela dagen. Nu var dagen väldigt het. Och snart såg kaninen Gawa, schakalen, komma ner till vattenhålet bärande på en honungskruka. Kanin, sa schakalen, jag är väldigt varm och väldigt klibbig efter att ha samlat all den här honungen. Jag vill tvätta mig. Oh nej Gawa, det får du inte, sa kaninen. Du skulle sätta mig i en väldig knipa. Ja men snälla kanin, bara en tass. Sa schakalen. Nej Gawa, inte ens en tass. Nåja, hur skulle det vara med lite honung, kanin? Sa schakalen. Ja tack Gawa, jag vill bara smaka. Och kaninen smakade på honungen. Och den var väldigt god så han tog hela munnen full. Bara en tass, kanin, sa schakalen. Sa kaninen med munnen full. Han menar, nej. Tack, kanin, sa schakalen. Och kvickt hoppade han rakt ner i pölen och tvättade sig över hela kroppen. Oh, Gawa! Du har gjort vattnet lerigt. Nu kommer jag råka illa ut för alla djuren. Men schakalen bara skrattade, tog sin honungskruka och travade iväg bland buskarna. Och den kvällen, när djuren kom ner för att dricka, så fann de vattnet alldeles lerigt. De blev mycket arga på kaninen och elefanten beslöt att kaninen skulle drivas bort och att han inte skulle få något vatten alls att dricka. Sen valde de Kamba, sköldpaddan, att se till vattenhålet i hans ställe. Nästa dag var det återigen mycket hett. Och kaninen blev törstig. Men djuren skulle aldrig låta honom komma nära vattenhålet. Och dagen därpå var det fortfarande mycket hett. Och kaninen var ännu törstigare. På tredje dagen, då räknade sköldpaddan med att han skulle få problem med kaninen. Så han förberedde sig. Han tog den vita växtsaften från ljusstaksträdet och gjorde sig lite kletigt fågellim och spred det över hela sitt skal. När kaninen kom ner till vattenhålet
ropade han till sköldpaddan. Kamba! Kamba! Jag dör av törst. Jag måste få lite vatten att dricka. Nej, kanin. Inget vatten, sa sköldpaddan. Kamba! Jag måste få vatten. Jag får slåss med dig om du nekar. Du kan slå mig, sa sköldpaddan. Det bryr jag mig inte om, men inget vatten. Så kaninen slog till sköldpaddan med en av sina tassar och den fastnade i fågellimmet. Kamba, min tass sitter fast, sa kaninen. Det gör inget, du kan slå mig igen, sa sköldpaddan. Så kaninen slog till honom med andra tassen. Kamba, min andra tass sitter fast. Du kan sparka mig, sa sköldpaddan. Det gör inget, men inget vatten. Så kaninen sparkade honom med sin vänstra bakfot. Sköldpadda, min vänstra fot sitter fast, sa kaninen och sparkade honom med sin högra fot också. Alla fyra fötterna satt fast i fågellimmet på sköldpaddans rygg. Då klättrade sköldpaddan upp ur vattenhålet och bar kaninen fastklistrad på ryggen till den plats där alla djuren låg i skuggan. De höll ett möte och elefanten sa: Kanin, du tillät Gawa schakalen att göra vattnet lerigt. Du kommer att dödas genom att bli kastad ner från den högsta klippan. Som ni minns var det babianen som var polis och han tog kaninen bort till kullen för att kasta honom ut över den högsta klippan. På vägen fick kaninen en idé. Han började skratta och babianen sa: Kanin, vad skrattar du åt när du just ska dö? Du babian, du borde väl veta att man inte kan döda en kanin genom att kasta honom från en hög klippa. Du kan bara döda en kanin genom att kasta honom på en fläcksand. Är det så? Sa babianen. Vi ska se. Just då kom de till en stor fläcksand och babianen höll kaninen högt upp i luften och kastade honom ner på sanden. Men sanden var mjuk och kaninen skuttade upp och flydde in bland buskarna. Och de fångade honom aldrig mera. Så var den sagan slut. Imorgon ska ni få höra den sista sagan om kaninen. Den heter Kaninen och sköldpaddan. Hej då! Hej då! Tvärflöjt här och även den är gjord av plast. Men som ni ser så saknar den hål för fingrarna. Men den har ju ett vanligt blåshål här som man sätter munnen till. Och sen en öppning här och när man sätter fingret och rör det fram och tillbaka så kan man få fram olika toner ändå.
Men man kan också göra flöjta av benpipor till exempel, som indianerna i Sydamerika har gjort sedan urminnes tider. Ja, även i vårt land har man hittat benpipor från stenålderstiden. Ja, hörni, det påminner mig om dagens saga faktiskt. Den om kaninen och sköldpaddan. Det var en gång, en dag när kaninen kände sig väldigt stöddig. Då mötte han sköldpaddan långsamt komma gående längs vägen. Och han tänkte, bara för skojs skull, att han skulle mucka gräl med honom. Sköldpadda, sa kaninen. Det är du som har stulit mina nya kläder. Nej, sa sköldpaddan. Inte jag. Nu hade kaninen inga nya kläder. Han bara sa så för att göra sköldpaddan...